Sälen, Berga by. En plats som satt människor i rörelse i generationer. Fylld av förväntningar, sommar som vinter. Mångas drömmar börjar just här. Och dessutom en motor för föreningslivet lokalt. Ja, det här handlar ju om ett stort lagarbete. Absolut. För oss i Sälens IF så är det ju ett helt fantastiskt arrangemang att få hjälpa till att genomföra. Vi som är en av ägarklubbarna till Vasaloppet är en av våra viktigaste veckor på året. Både den här och sommarveckan och vinterveckan. Och i år är det ju lite speciellt och det känns ju känns inte riktigt lika kul. Men otroligt lika viktigt med Hemmavasan. Vad kan du säga om Sälens IF? Sälens IF är en förening som bildades 1922. Har då ungefär 1100 medlemmar. 5 olika aktiva sektioner med 7 olika idrotter. Så en otroligt sån här flersektionsförening med otroligt spritt vad gäller idrottande. Både topp, elit, bredd och nybörjare. Alltihopa har vi. På ungdomssidan, hur ser det ut där? Ja, otroligt bra. Om man tittar på skolverksamheten i Sälen och ungdomsverksamheten så i stort sett 70-90% av barnen håller på med någon idrott. Och många både dubblerar och tripplar idrotterna. Så att de är otroligt aktiva i den här byn. Och det känns otroligt viktigt. Och vi blir ju liksom en otroligt viktig spelare på näringslivet också. Att idrottsförening är viktig för de som flyttar hit. I och med att vi är en inflyttningsort kan man säga. Vad betyder Vasaloppet då, året runt för de här ungdomarna? Ja, men det är ju... kan man säga, kittet i alltihopa. Jag menar, Vasaloppet lever vi och verkar med året runt kan man säga. Jag menar, ta med ortsborna så hyr de ju ut både skrymslen och vrår till de här hugade Vasaloppsåkarna. Vi har ju begränsat antal bäddar. Jag menar, när vinterveckan går så har vi den största sportlovsveckan i Sverige med Stockholm och Mälardalen. Och jag menar, då tar ju vinterturisterna sin beskärda del. Och då måste ju då ortsborna ställa upp med husrum till de som ska åka loppet. Och det gör man. Då går man ur huset och hjälper till och fixar och donar. Just idag en tom startplats. Vad betyder just den här platsen för dig? Men det här är ju, jag har ju förmånen att få ha det här som min arbetsplats 365 dagar om året i stort sett. Jag har mitt kontor här och det känns... det är magiskt, det är magi att komma hit, så kan jag säga. Och den största magin, det är under de här veckorna när det är arrangemang och lopp. Men då mår man som bäst, för det är, då, man får gåshud, som Gunde sa, man får stå päls. Otroligt roligt och otroligt inspirerande att få möta alla de här förväntansfulla cyklisterna, löparna och skidåkarna. Det är helt fantastiskt. Man kommer hit 4-5 på morgonen, stämningen börjar byggas upp och sen när startskottet går, då släpper euforin, då är det är magi är det. Det är helt fantastiskt. Och det tycker också våra otroligt duktiga funktionärer. Bara på Cykelvasan så har vi Sälens IF ett 100-tal funktionärer på plats från tidig morgon till sen eftermiddag. Är du stolt över att vara en del av det här? Absolut, extremt stolt. Jag är otroligt tacksam att få jobba med det här. Vi tillsammans med IFK Mora och Vasaloppet, vi är 3 delar av det här. Vi har ju ett otroligt bra samarbete och tycker att det är lika kul. För arenan är ju trots allt drygt 9 mil lång och vi ska få allt att funka. Och vi har, som sagt, tätt samarbete och vi tycker att det är lika kul allihopa.